Vi har samlats här idag för att Bea och Thomas vill ingå äktenskap. Du hanterar det här så bra. Han är en schysst kille. Du avskyddig snubbe. Ja, fast nu står vi bara nära. Nu välkomnar vi en ny förälder. Inte så nära. En pappa. Pappa? Pappa? Nej, du är inte min pappa. Pelle, Pelle, ringen. Ja, förlåt. Är du författaren? Det är egentligen kaninernas historia. Jag har bara skrivit ner den. Pappa, kolla! Det är Pelle Kanin! Oh, jag avskyr att vara fiskkanin för det här. Han är jättebusig. Va? Är du Pelle? Det beror på vem som frågar. Pelle! Ställ inte till med trubbel nu! Jag sa ju att han är sur på mig. Men han pratar ju med oss allesammans. Och nu pratar jag med dig, Pelle! Jag menar dig! Ställ inte till med något trubbel nu! Trubbel! Trubbel! Om det är så de tycker om mig, kanske jag klarar mig bättre utan dem. Men seriöst! Nästa år. Var redo. Vad glor du på då, lilla här duktig? Tänker du challa eller? Du, jag är ingen här duktig. Jag är värsta dumma dummingen. Stick härifrån! Försvinn! Att åka till staden. Vänta, heter du Pelle Kanin? Ja. Jag var bästa polare med din pappa. Jag heter Barnabas. Du är en stenhård grym kanin, precis som han. Var är kaninerna då? Där hemma i buren och har det gosigt och mysigt och bra. Jag kommer leva för evigt! Oj då, vi får dela på oss. Pelle Kanin 2 på rymmen. Lek med dem. Skojsa. Jag kan skojsa. Wee. Det är jättekul. Jag kör lite fortare. Eller jag kör mycket fortare faktiskt. Och därför ska vuxna inte göra barngrejer. Kommer på bio